Hej och hjärtligt välkomna till Örebro och musikscenen Makeriet. Vi ska raskt ta er vidare den här valborgsmässoaftonen med hjälp av ett ungt gäng under namnet Ylva Ratchen med band. Jag presenterar här lite kort Albert Berglund på saxofon, Erik Slättberg piano, Martin Boman på kontrabas och Oskar Sedeblad på trummor. Till sist så har vi Ylva Ratchen på sång, också upphovskvinna till text och musik. Varsågoda! Mm-hmm.
Yes. Kul att vara här på Makeriet och spela. Vi skulle ju egentligen varit här och spela har release-kalas för typ en vecka sedan. Men det blev inställt förstås. Så det är jättekul att vara här nu och spela här istället med det här. Yes, det var Våren som är titelspåret på min EP som släpptes 16 april. Och nu ska vi spela en låt som heter Who Could Have Known. There's a ship leaving for the old and for the new and the oil, and we're in between, and there's something gray clouding the sky. Oh no, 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 breathe out, breathe in. Who could have known, who could have known, who, oh, the ship. Who could have known? Who could have known? Who
Välkommen tillbaka, Albert. Who Could Have Known heter den där. Och handlar lite om klimatstress, klimatångest. Nu ska vi lugna ner mig lite och vi ska ta ner tempot lite. Och spela en låt som heter Inte Ha.
Yes, nu ska vi spela en sista låt. Jag vill passa på att säga tack till Svensk Jazz som har anordnat det här eventet och till Örebro Jazz och Blues Club och CS Live och Hanna Welander och Filip och Anders. Ja, vi kör vår sista låt som heter Bror. Mm. Tackar. Du är stor och stark, men du faller ner ibland. Ändå tror du att ingen anar att också du kan falla ner ibland. Du
att du klarar allt. Men håll i dig nu, jag vet att du faller också. Thank you.